universitetet i Sverige, vilket var det? Uppsala får inte säga något. Det var 1979 som man började med dessa saker. Men Västerås var ganska snabbt ute. Och det var, som ni då förstår, 1984. Då föreståndaren för kursverksamheten tog kontakt med Inga Forsberg, som blev ordförande här i det sammanhanget. Och ville höra om man inte kunde bilda ett pensionärsuniversitet här. Det var våren 84 och på hösten 84 så sparkade man igång. Den här förmånen eller så. Alltså det är 30 år nu så har pensionärsuniversitetet varit igång och varit så att säga på spetsen av en bildningsprincip som vi har omfattat sedan många år, nämligen det livslånga lärandet. Och jag tror att det är viktigt att vi behåller den inriktningen här. En gång i världen så hade jag en studiekamrat vid den teologiska fakulteten i Uppsala. Han blev sen kyrkoherde i en helt annan del av Sverige än den som omfattas av pensionärsuniversitetets verksamhetsområde. Jag tror också att jag vågar säga att han var en ganska bra, eller mycket bra, kyrkoherde. Om än på sitt mycket speciella sätt. Det vore synd att säga att hans akademiska studieinsatser var lysande. Snarare så var det alldeles tvärtom. Det var med vissa knaggliga mödor som han tog sig förbi alla de hinder under vägen som utgjordes av tenterande professorer och skrivningar på de kunskapsavsnitt som man måste prestera. Det berodde alls inte på att han hade någon bristande begåvning. Men någonting fanns det i det här etablerade systemet som gjorde att han liksom fastnade. Uppgivenheten kunde ibland ligga på lur, och en gång när missmodet fått grepp om honom suckade han uppgivet till mig: jag tycks vara oförmögen att avlägga en teologiekandidatexamen. Det fastnar liksom inte. Däremot så kan jag varenda nummer och varenda detalj i Märklin-katalogens förteckningar och modellkod. Och det var inte det enda som han kunde. Han var som en sorts levande uppslagsbok över sånt som vi skulle kalla för kuriosa kunskap och onyttigheter. Ville man veta någonting som om bordsskicket hos de gamla turkiska sultanerna, eller när gaffeln infördes som ätverktyg i Europa via en ungersk prinsessa på 1400-talet, då visste han det. Med Maya-indianernas astronomiska beräkningar och med potatisproduktionens storlek i Sverige i generationen efter Ahlströmmen var han djupt förtrogen. Jag har hört honom predika och med bävan undrat hur det skulle sluta. Vid sådana tillfällen har jag tänkt som Dr. Samuel Johnson i England och med en av hans tidspredikanter.
Att höra kyrkoherde Johansson predika är som att se en hund gå på bakben. Man förvånas över att det överhuvudtaget går. Han var, och är kanske fortfarande, en omvänd kopia av Gustaf Frödings prost, som växte i predikstolen. Min vän kyrkoherden, han blev mindre och mindre. Och samtidigt är han den mest lysande middagstalare jag någonsin har hört. Hans tacktal, han placerades alltid vid sidan av Berlinan vid middagarna. Och hans tacktal, de medförde för det mesta större njutning än de middagsrätter som Berlinan gör på. Han är faktiskt en av de mest bildade människor som jag känt. Och kanske är han idag tyvärr ett undantag. Varför jag idag i det här jubileumssammanhanget frammanar honom ur mitt minne, det beror på att jag skulle vilja använda det här tillfället till några reflektioner över behovet av någonting som jag tyvärr tror är en bristvara i vårt på nyttigheter och resultat så inriktade och fixerade samhälle. Nämligen behovet av en allmänbildning och en kringsyn som sträcker sig utanför och utöver de expertfollor som vi så lätt hamnar i vårt fackmässiga och differentierade samhälle. Jag tror också att det är något som ligger i linje med det som är det bästa och starkaste i vår folkbildningstradition. Den har ju, om man ser tillbaka, jag tror inte att studiearbetet, det livslånga lärandets viktigaste insats, har varit att tillhandahålla möjligheter att sy igen kunskapshål hos de enskilda, bara på de områden som varit omedelbart nyttiga. Det har djupast sett inte handlat om den fackmässiga fördjupningen. Det har handlat om någonting mycket mer. Det fria bildningsarbetet har inneburit en demokratisk fostran och en tilltro till att enskilda individer i samarbete med andra och i konfrontation med andra synpunkter och värderingar skulle komma fram till breddade och fördjupade vyer, vidgade insikter. Kanske har den här processen ofta varit viktigare än det ämne som har varit föremål. Människan är ett socialt däggdjur. Men inte bara ett socialt däggdjur. Hon är också homo sapiens, den förnuftiga människan som förverkligar sig själv genom sitt skapande. Det finns snart inte en kvadratkilometer på den här planeten som vi inte har satt vårt avtryck på genom vår kreativitet. Inte bara på gott. Det finns i sanning också spår som förskräcker, det vet vi. Och någon har sagt att människan är det enda djur som kan rodna och som också har anledning att göra det. Men låt mig då så till slut få skänka allvaret också en tanke. Och detta just ur kreativitetens synpunkt. I en värld som blir allt mer utlämnad åt människans förmåga att påverka och manipulera i frågan om de gemensamma värderingarna och målen viktiga. Det handlar till slut om den mänskliga mognad som frågar efter vad vi ska ha vår kunskap till. Vad vi kan åstadkomma, det är idag ur många synpunkter inte längre ett problem. Vad vi vill åstadkomma och vad vi bör åstadkomma är ett desto större problem. Till sist handlar det om moral. Om enskild moral och om samhällsmoral. Och de frågorna tycker man ser idag kommer att bli allt viktigare i det samhälle som väntar oss i framtiden. Breddade insikter och fördjupade vyer. Den process av konfrontation och samarbete som var så viktig i den gamla studiecirkeln är ju det faktiskt också idag. Den har fördjupad och förnyad aktualitet. Om vi alltså på en jubileumsdag hyllar pensionärsuniversitetet här i Västerås för sina 30 år, så kanske det också är på sin plats att en sån här dag manar fram det in under de framtida utmaningar som väntar oss alla. Inte för pensionärsuniversitetets skull, men för människornas
och för samhällets skull. Och den är pensionärsuniversitet.